röda mattan med mig, Helen Pirina Jonasson. Och mig, Jenny Fridersen. Och med mig, Carl Fredrik. Och mig, Peter. Nu kör vi! Men hallå, ni befinner er ju i Cannes i Frankrike. Berätta, vad gör ni där? Ja, vi är här på franska Rivieran i Cannes. Ja, och försöker hitta solen. Det går lite sådär, det är lite regnigt. Ja, men vi har hittat en ny plats där vi vill lyfta oss. Va? Aha. Vart då, där? Nej, inte just exakt här. Det här ligger ungefär en 50 minuter från Tours. Det ligger utanför en by som heter Villandry med massa fina slott. Där ligger det här stället. När blir det? 3 helgen i september. Då är det exakt 10 år sedan vi träffades. Det blir 2 bröllop. Det blir 2 bröllopsfester. Mm. En blir hemma på Äckleholm med ungefär kanske 150 gäster. Mm. Och den här Frankrike-tillställningen, det kanske blir runt 50 plus lite grann. En hel del nedskärningar har ju skett på TV4. Bland annat så har ert program Carl Fredrik på Österlen pausats. Vad fick ni för förklaring på att det blev så? Den förklaring vi har fått är att alla på TV4-huset älskar er. Vi tycker om er program. Vi lägger inte ner programmet för att det inte är populärt längre. Så det de har sagt från TV4s håll är att vi ska ta nya diskussioner här nu i början av året av nästa år. Spännande. Men kom det som en chock för er? Inte när vi såg att det var program efter program som skulle läggas ner, så kom det inte som en chock. För man förbereder sig ju på det värsta på något sätt. Mm. Men det är klart att det var jättetråkigt. Mm, såklart. Men det här måste ju frigöra jättemycket tid för er. Vad ska ni göra med all tid nu? Dels skriver jag ju på nästa bok som kommer ut i januari. Dels har ju SVT hört av sig vid flera tillfällen. Jag är bokad till bokväll den 16 november ska jag dit. Det kommer sändas runt den 21, tror jag. Men det är inte så att de har hört av sig kring att ta över Carl Fredrik på Österlen dit, eller? Det handlar ju om rättigheter, så det skulle de inte kunna göra. Men det finns väl diskussioner om liknande, ja. Spännande! Let's Dance är ju också nedlagt nu, så att det blir ju ingen Let's Dance för er. Men om ni hade fått frågan, vad hade ni sagt då? Självklart. Tvek. Då hade man ju tvingat sig i form om ett annat också. Mm. Ja, just det. Ja, det är bra. Mm. För det är någonting du känner att du behöver göra? Nej, jag behöver inte tvinga mig till någonting. Men man kan ju ha mål i livet. Och det är klart att man kan inte bara skjuta upp sina mål som min PT säger. Men vi tar tag i det också. Ja. Den 19 oktober så nåddes vi av det tragiska beskedet att Lasse Berghagen har somnat in. Berätta, hur kommer ni minnas honom? En otrolig artist. Och han har ju gjort så väldigt, väldigt, väldigt mycket i sitt liv. Och med en sån naturlig charm och självklarhet och professionalitet och värme. Jag träffade Lasse Berghagen för ett år sedan ungefär. Och då vet jag att vi talade med varandra och sa några goda ord. Jag berättade ju såklart att jag älskar hans musik och hur mycket han har betytt för mig och många med mig. Och han berömde vårt program. Att han tittade på vårt tv-program och tyckte det var lärorikt och mysigt. Och då sa jag att vi ska skicka några av våra viner till honom. Mm. Och han vill gärna ta emot dem. Men det är faktiskt någonting jag ångrar nu. Så här att vi kom aldrig till skott och gjorde det. Men Lasse, där uppe i himlen, hoppas du får något trevligt att skåla i och träffa dina anhöriga. Och ja, att du får det bra där uppe. Mm. Kan inte vi avsluta här då med en härlig liten kyss? Såhär kisscam. Mm. Tusen tack att ni var med oss. Och tack snälla för att ni har kollat.